Under november månad har jag boktema adventsböcker. Jag kommer då att recensera nya och gamla barn- och ungdomsböcker som går under namnet adventsböcker, eller julböcker, eller kalenderböcker. Kärt barn har många namn. Adventsböcker är olika julberättelser uppdelade i 24-25 kapitel, med ett kapitel för varje dag i december fram till julafton. Böckerna passar för små och stora som otåligt väntar på julen. Jag kommer även att ha en boktävling där man kan vinna en till två av dessa adventsböcker. Så håll ett extra öga på mina olika sociala medier och tipsa gärna nära och kära om du tror att det är något som kan vara av intresse.